Jag heter Sabina och är 24 år från Stockholm. Jag ska på dejt hemma hos Lina. Det ska bli jättekul att träffa henne. Hon har ju dejtat ganska många nu tror jag. Jag hoppas det blir sista dejten. Kör över hela bara. Ja, som nachos. Nachotallrik. Skaka lite. Gladen. Hur mysigt det är med all snö ute. Mm, jättefint. Vill du gå ut lite? Ja. En liten promenad? Ja, ja det gör vi. Vi gör det? Oj. Går det bra? Nej. Tack. Men hur känner du kring det här med att dejta och så då? Jag har tyckt att det har varit ganska hemskt. Mm. Men efter idag så... Men den senaste dejten jag var på, gud det var helt hemsk. Mm. Det var med en snubbe från Tinder som hette... William? Nej, Daniel tror jag han hette. Men fan, William? Vem? Ja, vad härligt. Ja, kul. Du, jag tänkte att vi... Hej! Tja! Så du är tillbaka från Pamplona du? Ja. Pamplona? Ja, alltså jag var iväg och jobbade inte så. Vem är hon? Vem är du? Det är en tjejkompis som jag har... Tjejkompis? Ja, vi har jobbat ihop. Ja. Vem är hon? Du, jag är superledsen, men jag ska faktiskt iväg till Maldiverna ikväll. Så jag har ett plan, jag måste verkligen dra. Alltså jag är superledsen. Du, nej, du stannar jag måste, här jag måste och så förklarar dra. Du dig. Jag måste verkligen dra. Du ska stanna här och förklara dig! Du är så jävla trött på det här! Åh, du kan också lämna mig då! Hejdå! Alla bara drar! Ska du också dra eller? Dra då! Ge mig chokladen! Jag tar din mässa för den var väldigt snygg! Tack! Jag såg ju William och jag kände bara att jag ville nita honom i fejan. Har han ens varit och rädda taper? Har han ens varit i Pamplona och protesterat mot tjurar? Han är inte alls sexy. Han är bara en lögnare. Jag var helt säker på att William var min Mr. Julafton. Ja, sen så stod jag och skrek och var en jävla dåre på stan och skrämde bort Sabina. Jag vet inte riktigt hur det kommer gå för Lina. Lina är koko. Crazy, crazy, batshit koko. Det kanske finns en koko-partner till koko Lina. Det är inte jag. Jag är inte koko.